Hej allesammans och välkomna tillbaka till ytterligare en adventskalenderöppning. Jag är så himla taggad. Bangerhead har släppt sin första adventskalender ever. Och jag har fått äran att få hem en. Den här finns att köpa i inspelande stund. Jag har lämnat en reklamlänk här under. Jag hoppas att den är bra. Till skillnad mot många andras hemsidors adventskalender så är faktiskt inte den här speciellt dyr. Om inte jag missminner mig så är det 800 kronor. Och Bangerhead har skickat den här hem till mig så att jag inte betalat den här själv. Men jag är väldigt, väldigt taggad. Jag hoppas att den är bra. Den är i alla fall jättefin. Jag gillar det här konceptet. Det här är liksom Bangerheads färger. Det är bara en enkel logga. 24 days of glow. Alltså jag är taggad. Bangerhead har ju jättemycket roliga märken och olika typer av, alltså det blir så kul. Jag är så taggad på den här från Bangerhead. Och ja, låt oss börja med att öppna den här. Om ni inte vet vem jag är så heter jag Margareta. Jag har redan öppnat över 100 stycken skönhetsadventskalendrar 2021. Det är helt galet, I know. Och vi börjar närma oss slutet, men det är faktiskt en hel hög kvar. Så att jag hoppas att ni är taggade. Låt oss nu börja med att öppna lucka nummer 1. I Bangers adventskalender. Och det här är en så rolig produkt. Det här är från Dermaceutics som är ett av mina absoluta favorithudvårdsmärken. Speciellt när det kommer till aktiva produkter. Och det här är deras K-Sutics som är en riktig kultklassiker. Det är en dagkräm med SPF 50. Och den här är otroligt populär som SPF 50. SPF 50 är 50 är otroligt viktigt. Speciellt om du är ute mycket i solen eller använder aktiva produkter så är SPF 50 ett absolut måste. Och solskydd, det ska man använda året runt, så att den här är jättekul att få. Vanligtvis de flesta åren så brukar vi få ganska mycket från Dermaceutic i adventskalendrarna. Men i år har det faktiskt inte varit så himla mycket. Jag älskar K-Sutic, jag har alltid den hemma och den är så bra. Jättekul, och det här är ju deras typ trial size produkter, den är 12 ml. Den här är också ganska dyr så att jag tycker att det är en ganska schysst storlek. Och som sagt, den här kostar 800 kronor så den är inte jättedyr. Så jag förväntar mig inte jätte mycket full size produkter. Men det väljer man som man vill. Lucka nummer 2. What is it in here? Det är ifrån Shiseido. Spottade ut. Det här är från märket Shiseido, deras Mega Hydrating Moisturizer. Och det här är deras balanserande för barriären, alltså hudbarriären. Jag har inte använt jättemycket från Shiseidos hudvård. Jag har testat deras serum och sånt och det är någonting i Shiseidos hudvård som inte passar min hud riktigt. Men det här verkar vara en annan serie som inte jag har använt innan. Shiseido är ju ganska lyxigt. Det är en utav From Farmers to Your Face. Det är ett av världens största märken och Shiseido äger ju sin del sen massor utav märken. Så roligt. Från Shiseido har vi alltså deras Mega Hydrating Moisturizer i lucka nummer 3. Vi har Verso, deras night cream med retinol 8. Verso är ju ett svenskt märke som är otroligt lyxigt och otroligt populärt. Och deras nattkräm eller deras retinolprodukter generellt, de har ögonkräm, nattkräm och så, är så populära. Jag tycker om Verso, men jag är lite rädd att det är så mycket retinoler, eller alltså att det är så mycket produkter med retinoler, så jag vet inte riktigt var jag ska börja. Och jag som är torr och lite känslig är lite smårädd för retinoler generellt. Men en jättekul grej. 15 ml, det är 15 ml den här med. Och 12. Så det jag kan säga är, jag tror att det är den här storleken vi kan förvänta oss lite den här kalendern. And I'm not mad about it. Så länge det inte är för mycket mindre än sånt här. Lucka nummer 4. Oh, min favo! Jag visste inte att Bangerhead hade det här. Visste ni att det här fanns? Det här är i alla fall Dr. Soracle, det är inte så man säger det. Deras Hygel Reduce Toner. Om ni har varit på mina kanaler any amount of time så vet ni att det här är mitt absoluta favorit ansiktsvatten. Jag har faktiskt fått precis den här produkten i precis den här storleken 2 gånger tidigare i kalendern och den här är absolut fantastisk. Kommer 100% att behålla för att använda när jag reser och så. Och jag ska till Stockholm i veckan som kommer så att den här får följa med mig 100%. Gud vad roligt. I lucka nummer 6 ser det ut som att vi har en parfym. Vi ska se här om jag kan stoppa tillbaka den. Vi har det från Ellis Brooklyn och det är Fable Eau de Parfum i 10 ml. Låt oss. Oj. Vad gott den här luktade. Jätteblommig doft. Jag vet inte exakt vad som är doftnoterna men den här påminner mig så mycket om en av mina senaste parfym Aquarius i mitt hem och det är Be Mine ifrån Savour.
Jag vet inte om man uttalar det så. Den här luktar så gott. Superfräsch med mycket blomma. Åh! Den luktar jätte, jättegott. Åh, så gott. Lucka nummer 6 har vi en liten mini baby Pixi Glow Tonic Exfoliating Toner. Och det här är också, om ni har varit här någon gång, tittat på några av mina favoritvideor, hudvårdsvideor, whatever. Älskar den här. Det här är ett ansiktsvatten med AHA, alltså glycolic acid, eller glykolsyra helt enkelt på Swedish. Och det är en milt exfolierande ansiktsvatten. Älskar den här, verkligen. Storlekarna i den här kalendern hittills är inte jättestora, men som sagt, kalendern kostar bara, jag vet att det är mycket pengar, men bara 800 kronor. Jag tycker att det hela tiden är viktigt att bli påmind. Så hittills är jag, oh my lord, this is it. Det här är Hourglass, deras Mineral Primer Veil. Den här är inte billig. Det här är alltså deras mineral primer, den flytande, i 8.9 ml. Jag vill ha testat den här i flera år. Den här verkar vara så himla bra. I'm excited! Alltså verkligen. Mineral Veil Primer from Hourglass. Så kul. Lucka nummer 8, där har vi lite Kerastase. Och det är deras, ifrån Resistance-serien, Resistance kanske man säger. Det är deras, oj vad mycket svåra ord på olika språk. Det är i alla fall en blow dry care for damaged hair. Så jag vet inte om man skulle kalla det som en leave-in eller ett serum. Men du har i alla fall i i blött hår efter dusch innan du fönar ut håret. Kerastase har supermycket trevliga produkter. Men jag har inte testat så mycket som jag skulle vilja testa. Men jag har testat lite grann. Jag har inte testat just den här. Men det här luktar så himla gott. Much exciting. Hoppas att vi får någon fullstorlek. Här har vi också Lancome, deras Advanced Genifique. Och den här har vi också pratat om i vad som känns som tusentals kalendrar vid det här laget. Det här är en sån här produkt som alltid dyker upp. Det är Lancomes återfuktande serum. Och jättepopulärt. But Okej, stopp. Det är ett jättetrevligt serum, men det är ett ganska dyrt serum för priset. Har man plats i plånboken för det, så är det ett jättetrevligt serum. Men jag tycker också att det finns väldigt mycket serum, till exempel ifrån Dr. Serackle. Man säger inte så, jag blir så irriterad på mig själv, men jag kan inte säga det rätt. Som är bättre än det här för billigare pris. But it's fine. Lucka nummer 10 har vi två saker i. Åh, det gillar jag. I lucka nummer 10 så har vi först ifrån Huxley, deras Oil Essence. Och Huxley är också ett K-beauty märke som jag tycker jättemycket om. Och sen har vi ett märke som jag inte tycker så mycket om. Och det är Mario Badescu, deras facial spray med aloe vera. Och Mario Badescu är inte favorit. Det är bara massa essential oils och uttorkande grejer tycker jag. Kan inte förstå hur man vill använda Mario Badescu, but it's fine. Alla kan inte tycka som mig och alla behöver inte tycka som mig. Kul grejer, det är väldigt rolig mix av produkter tycker jag. Vi har lite utav varje, lite parfym, lite hudvård, lite hårvård, lite smink, lite so far so good. I lucka nummer 11 så har vi också ett eye serum 6 ml ifrån Dermalogica och det är deras vitamin C ögonserum. Har inte testat, älskar Dermalogica. Jag har ju pratat om det tusentals gånger också känns det som i de här videorna. Att vitamin C är ju inte min favoritingrediens. Det är en sån ingrediens som jag tenderar att bryta ut ganska mycket ifrån. Men jag har några vitamin C-produkter som till exempel de från Medicate. Som jag absolut älskar. Och det kan funka. Det är som att min hud har, alltså hudar ändrar ju konstant. Och nu för tiden så kanske lite, oj förlåt mig, lite sugen på att testa den ändå. We'll see. I lucka nummer 12 så har vi Davines och ni vet ju vad jag känner för Davines. Jag älskar Davines och det här tycker jag är en av deras absolut bästa hårmasker. Det är The Renaissance Circle och det är för ett väldigt torrt och skadat hår. Superåterfuktande och fettgivande ansiktsmask tänkte jag säga. Det är absolut inte hårmask till håret. Skitbra, jag älskar ju Davines produkter. Det är ju mina absoluta favoriter i duschen, jag använder Oy-serien. Och den här är riktigt, riktigt nice. I 13 så har vi, det här är fancy. Och vi har fått 15 ml ändå. Från SkinCeuticals så har vi fått deras CE Ferulic High Potency
Triple Antioxidant Treatment. Och den har, det här är ju deras vitamin C serum helt enkelt. Och den har massa andra goda saker. Skinceuticals är så himla dyrt och super super lyxigt. Jag tror att jättemånga skulle vilja testa den här. Risken är ju att man blir hooked och sen måste man köpa serum för över 1000 spänn flaskan. Alltså det räcker inte. Skinceuticals är så expensive. Men 15 ml, det är duktigt på ett serum alltså. I 14 så har vi från Clarins deras Wonder Perfect Mascara 4D Waterproof. Och jag har inte testat 4D Waterproof, men jag har testat 4D massor. Jag gjorde ju i våras bland annat, jag kommer inte ihåg exakt när det var nu, men i våras bland annat ett reklamsamarbete tillsammans med Clarins, eller Clarins, i flera olika steg. Jag liveade på Kicks Live med Clarins eller med Robin från Skanko och jag älskar den. Men jag har inte testat den vattenfasta, så den här kanske jag ska hold tight to and try. Jag älskar Clarins. De har så mycket roligt. Sen, oj oj oj, ifrån Sisley som också är ett sånt där superlyxigt, löjligt, härligt märke, så är det deras Black Rose Cream Mask. Och det ska vara en smoothing, plumping och brightening mask. Och allt jag någonsin har testat ifrån Sisley har varit helt fantastiska. Men de är också så fruktansvärt jävla dyra. Så jag vet inte om jag kan motivera det. Däremot så har ju jag sagt det förut, att jag har haft en ansiktsmask ifrån Sisley som heter någonting någonting Saffron Flower. Och det är en återfuktande mask. Och det är en av de absolut bästa återfuktande maskerna på marknaden. Jag fick den en gång när jag var domare i en skönhetstävling, eller Daisy Beauty Awards. Och sen har jag köpt en själv. Och jag älskade så himla bra, men jag ska inte köpa den igen, för jag kan inte rekommendera det med gott samvete. Det finns så många återfuktande masker där ute, och jag förstår att vi allihopa har olika plånböcker, men jag kan inte motivera det, trots att jag älskar den. Men den här skulle jag kunna tänka mig att testa ändå. En liten baby Sisley. Åh, sen har vi en liten mini to go by Terry. Det här är deras Hyaluronic Pressed Hydra Powder. Jag har fått två såna här den här kalendersäsongen, men det här är alltså deras pressade Hyaluronic Acid puder, och it's hella cute. Det är till och med en liten, du vet, sån här med By Terry stämpel på. Låt mig visa. Det är en liten puff liksom. Ah, gullig som fan. Alltså som fan. Supersöt. Jättekul. Jag har sparat en sån här för att ha i min så här lilla nödkit sminkväska i handväskan. I nästa så har vi Filorga och det är deras NCEF Reverse Eyes. Och det här är alltså Filorgas NCEF-serie ögonkräm. Jag har öppnat Filorgas adventskalender, vill ni veta vad jag tycker mer om Filorgas, så kan ni kika på den videon där jag pratar om egentligen hela Filorgas sortiment. Men ögonkrämerna, eller ögonkrämer, gör Filorga jättebra. Verkligen. I 18 så har vi min personal favorite då. Det här är Estée Lauder's Advanced Night Repair. Jag har pratat om det i Estée Lauder's Blockbuster Kit när jag öppnat i år. Jag har pratat om det massor, flera gånger. Det här är en sån här grej som också jätte ofta kommer upp i adventskalendrar med all rätt. Det här är en av mina mest älskade fuktserum. Det är ett jättetrevligt fullspäckat serum med peptider och den här är bara så bra. Gud vad urringat det var här. Herregud, hoppas ni inte har sett The Who Has. Men jättekul. Ingenting, alla saker hittills är travel size. Som sagt, det är inte ens en jättedyr kalender. Ni får själva avgöra om det är värt det. Men den här är fruktansvärt bra. Och den här 7 ml produkten håller skitlängd. För det här är ett så drygt serum. Jag hoppas ändå att någon av de sista 6 luckorna här nere är en full size produkt. Vi har lite Omoravitsia här. Jag känner det på burken. Det här är Omoravitsia Deep Cleansing Mask. Den här kan inte jag använda, den är alldeles för stark för min torra hud. Men min syster älskar den här. Den här ska jag absolut lägga en liten påse till henne. Hon älskar den här. Supertrevlig om man är mer oljig eller har mycket textur. Så himla trevlig. Omoravitsia är också ett riktigt dyrt märke. Det känns verkligen som att de har dragit på lyxmärkena i den här kalendern. I 20:an så har vi, apropå lyxmärkena, från Dr. Barbara Sturm, deras Calming Serum. Och Dr. Barbara Sturm är ju ett sånt där riktigt skincare for the stars. Alltså det här är sånt där typ av märke, du vet, som Kris Jenner använder på en daily liksom. Okej, jag vet inte exakt vad hon använder, men ni förstår, typen av människa. Och de är jättebra. Jag kan inte motivera priset. Jag kan inte det. Men jag har inte testat Calming Serumet, det kanske jag får göra.
i 21 så har vi ifrån Kodage deras moisturizing mask. Superhärligt. Jag har inte testat någonting vad jag vet från Kodage. Det känns som att jag har öppnat någonting mer och fått lite Kodage i år, men jag har inte testat dem. Jag vet inte ens om man säger så. Men jag älskar återfuktande masker, så stor chans att jag kommer testa även den. 22. Åh nej, vad liten och gullig. Det här är alltså ifrån Voluspa, deras French Cade Lavender. Det är den här jag har i badrummet, tror jag. Ja, det är precis. Jag har ett fullsize sånt här, precis den här i badrummet. För att jag tycker att den passar sig bra där. Jag fick den i present och sen har jag satt den där inne. Jättegulligt litet Voluspa ljus. I lucka nummer 23 så är det, där de fått plocka ut dem i förpackningarna, för de har onekligen inte fått plats säkert i förpackningarna. Men det här är Babours tre stycken, alla gick sönder. Nu är det glas och serum på hela golvet. Wow! Amen, spas. Åh! Fred kommer bli så arg på mig, för han kommer behöva hjälpa mig att plocka upp det där. Det här var Babours ampuller, tre stycken. Den här gick inte att hålla i, för den satt inte riktigt fast. Det var väl inte Bangerheads fel, utan det var väl att jag var lite hetsig. Men nu kan inte jag sätta ner mina fötter här, för det är glas överallt. Alltså alla tre sprack över hela golvet. Så Babour stycken i lucka nummer 24. Nej! Vilken rolig! Det här är Anastasia Beverly Hills, deras Dewy Set Setting Spray i en travel size. Jag älskar det här. Det här är ett supertrevligt setting spray med mycket glow i. Och den här storleken är ju perfekt att resa med. Det här är ju den ultimata testarkalendern om du är okej med travel size produkter. Den här är så himla bra. Förutom de där stackars ampullerna som jag nu då köpt åt Fanders, så är det här en jättetrevlig kalender tycker jag. Kom ihåg att prislappen är bara 800 kronor. Och det tycker inte alls är farligt för den här mängden av produkt. Vi har inga full size produkter, det är liksom inte for the full size. Men jag tycker att det är en trevlig blandning mellan allt från smink till hudvård och så. Jag hade gärna sett någon kroppsvård om jag ska vara ärlig. Men jag tycker det är kul att de har en parfym i. Jo, tekniskt sett så förresten är ju Davines hårmasken en full size. Men ja, nej, jag tycker att det här är en jättetrevlig liten kalender måste jag säga. Lämna jättegärna en kommentar för vad du tycker här nere. Tack igen Banger för att jag fick den här. Är ni sugna på att köpa den så finns det en reklamlänk där nere. Är ni sugna på att köpa någon annan så har jag 100 plus adventskalender att kika på kanalen. Det är bara att börja beta av. Ha det så bra nu, hejdå.